Okej, kort extra sändning från elevkåren. Tre saker på agendan. Nummer ett, vi skulle kommentera valresultatet om vi kunde. Men som elevkår är vi helt partipolitiskt oberoende. Å andra sidan är vi också, tar vi också avstånd från rasism. Så det är lite svårt att säga hur vi står i den här frågan. Men vi säger åt er att inte hänga läpp för det. För på onsdag 14.30 kommer det vara föreningspresentation i aulan. Som jag tillsammans med några av mina styrelsemedlemmar kommer hålla i. Vi kommer presentera föreningen. Och det kommer bli skitkul. Så där 14.30... Ja, det var väl ungefär allt. I aulan 14.30. Be there or be square. Punkt nummer tre. Den här veckan är det också inspark på fredag, Black and White-festen. Vi har fått lite frågor gällande det här. Nykterhetskontrollen kommer vara exakt samma vända som tomtefesten och hävet och alla andra fester. Nej, det kommer inte vara någon promillekoll. Och nej, man har inte på sig andra färger än svart och vitt. Temat gäller Black and White, alltså svart och vitt. Det är inte kärnfysik. Och köp nu biljetter. Jag vill att vi fyller den där lokalen med katedralare. Vi har ett ansvar gentemot de andra skolorna. Och vårt ansvar är att festa hårt och göra det här till en bra kväll. För det är vi som kan det bäst. Så vi ses på fredag. Köp biljetter. Vi kommer sälja biljetter imorgon och på fredag. Så att köp. Det kommer bli awesome nice. Skitbra. Vi ses. Bra.